Mackan, visste du att man kunde tävla islandshäst? Nej, va? Vad sjukt. Ja, men alltså helt galet. Alltså jag trodde ju typ att det var en liten pony som man red runt i skogen typ. Ja, fast det är ingen pony. Nej, men alltså jag tänkte typ så här, om man tävlade med islandshästar, då var det väl typ i maskerad eller något. Ja, precis. Eller typ det här med ölgrejen. När man töltar runt med ölglasen så här. Ja, men eller hur? Alltså hästar för barn, alltså de är ju så här skjuta på med så här slutsiga och grejer. Ja, men precis. Alltså islandshästar verkar vara så lugna och mysiga och bra. Mysiga och bra hästar. Ja, och sen så, de lyfter ju inte så mycket på benen så att säga. Nej, och de har ju liksom inte så mycket aktion och vilja heller.